Vi har ett uttryck 2x plus y upphöjt till 2 och vi ska komma fram till det minsta värde som det kan vara. Om vi vet att x måste vara större eller lika med 2 och y ska vara större eller lika med minus 3. Om det här ska bli så litet som möjligt, då ska det där vara så litet som möjligt och det där ska vara så litet som möjligt. Om 2x ska bli så litet som möjligt, då måste ju x vara så litet som möjligt. Och det minsta som det kan vara, det är ju 2. Eftersom det kan ju inte vara någon minus här, utan x ska vara större eller lika med 2. Så 2x, det minsta det kan bli, det är alltså 4. Om x är 2. Y upphöjt till 2 då, det ska vara så litet som möjligt. Och här måste vi inse att y upphöjt till 2, en kvadrat, det vill säga upphöjt till 2, kan aldrig bli negativ. Så även om vi sätter in ett minustecken här, eller ett minustal här, det får vi göra ett negativt tal. Därför att y ska vara större eller lika med minus 3. Så det kan vara minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1 och så högre. Hur stort som möjligt. Så stort som möjligt. Det betyder att om det här ska bli så litet som möjligt, så hjälper det inte att vi sätter in ett stort minustal. Så att vi minus 3 här, minus 3 upphöjt till 2, det blir 9. Minus 2 upphöjt till 2, det blir 4. Minus 1 upphöjt till 2, det blir 1. Men skulle det vara 0, då skulle det bli 0. Och det är det minsta det kan vara. Alltså, det minsta värdet som x, 2x plus y upphöjt till 2. Det minsta värdet det kan vara, det är alltså 4 plus 0. Det är lika med 4.